Hej allihopa! I denna video tänkte jag visa 5 olika sit-ups. Jag ska erkänna att jag är inte proffs på sit-ups alls. Men det är inte vad den här videon går ut på, att jag ska visa vad jag kan liksom sådär. Utan det är mer visa tips och trick som jag använder mig av. Och jag vill verkligen bli mycket bättre på sit-ups. Så dessa övningar använder jag för att bli bättre. En helt vanlig sit-ups. Jag kommer gå rätt långt upp, utan jag kommer gå typ hit upp. Mina fötter, man ska ju hålla ner fötterna i marken hela tiden. Mina åker upp lite då och då. Om ni vill så kan ni fråga någon i familjen om de kan hålla fötterna medan ni kör. Eller så kör ni bara och motarbetar så ni verkligen försöker hålla kvar dem. Jag gör verkligen det, ja, så gott jag kan för att hålla dem ner i marken, men det är svårt. Jag håller alltid armarna här, man kan hålla vad man vill. Men här så jobbar nacken mer också. Om nacken jobbar mer så jobbar magen mer. Så man går ner, nuddar inte huvudet här, utan det ligger här uppe. Håller armarna här och upp. Sen gör man det lite svårare. Så man ligger här nere, nuddar inte huvudet. Korsa benen, man kan hålla dem så, men det är lättare så här. Och gör bara vanliga sit-ups. Och inte nudda huvudet. Ja, som ni ser, det tar mycket, men om ni känner att det tar emot, vila 2 sekunder. Och så kör ni igen. Sen gör vi sit-ups som man tar upp benen på. Och så försöker man toucha tårna. Och då, när man touchar tårna så vet man att man har kommit tillräckligt högt upp. Man behöver ju inte vara precis vid tårna så, men försöka. Jag brukar nudda kanten av strumporna. Sen har vi en som man använder båda sidorna av magen. Man kan välja om man vill ha benen nere och bara göra så här. Men jag har fötterna uppe och så har jag en så. Så touchar jag upp. Och sen när jag ska byta så gör jag bara så. Sådär. Jättelätt. Sist men inte minst, personligen den jobbigaste. Man ligger ner. Inte nudda huvudet i golvet. Håll upp benen, armarna rakt. Ta ner ena benet. Håll det lite där. Och gå upp. Och det ska vara rätt sakta. Så ner med ena benet. Håll det lite. Och gå upp. Och jag brukar göra så här. Så många jag orkar. Sista. Det är inget speciellt antal. Det var alla sit-upsen jag ville dela med mig av. Som sagt, jag är ingen proffs, men det är alltid något. Det funkar för mig, så varför skulle det inte funka för er? Hoppas verkligen gillar den här videon. Om ni vill ha mer sånt här, eller om ni har några tips till mig på vad jag kan tänka på, eller mer sit-ups, kommentera här nere. Så ses vi i nästa video. Ha det gött. Hej.